Ska vi göra den till Jimmy? Jimmy? Ja. Nej, men du skulle ta hand. Ja, jag samlar den. Din telefon här. Han behöver inte det nu. Har de presenter? Hej Klaxan! Heja Sverige! Enkel! Man ska bara markera. Jobba Oskar, det är in. Bra Oskar! Du upp och stör. Trycker vi fram laget lite. Ja då Emil! De är väl försiktiga ändå, spanjorerna. Försiktigt Ja. spel. Det är klart Klagsam. Fram laget lite. Ta ett steg upp. Kom igen och ta före grabbar! Hjälp om kurra där. Jo, men det är det som är bra när man möter sådana som Klagsam kan vara lite tuffa. Då blir de nu frustrerade. Det är din Emil, kom igen Emil! Fortsätt Emil, jaga! Det är bra Viggo. Kom igen Klagsam! Ligger vi på? Vi måste markera, följa vår spelare hela tiden. Markering. Var sen, Viggo upp i ryggen. Spela. Det är din Viggo. Ta för dig Viggo! Kom igen! Inte så försiktigt grabbar, kom igen, ta för er! Sätt till nu! Kom igen nu, visa vem som leder! Theo, flytta in i mitten direkt! Rök bollen killar! Kom igen Gula, kom igen! Kom igen! Nästa, fyll på, nästa! Spela boll grabbar! Ni står alldeles stilla! Bra Theo! Jobbar vi hem där! Gå på Viggo! Ja, precis. Ni är rädda för dem. Varför är ni rädda för dem? Bra! Kom igen Gula! Andra sidan Kom igen Klagsam! Kom igen Gula, fortsätt på bara! Var inte rädda för att gå på Viggo. De spelar jätteförsiktigt, bara vi markera. De bara står och passar till varandra. Gå på grabbar! Ja, men det är bort att spela tufft tillbaka. Andy, kom här! Ni står still, ni måste gå på dem och Ni får markera. spela De är väldigt försiktiga. Viggo, var inte rädda! Jag ska gå in i närkassorna. Ja, de spelar försiktigt, men ni bara står och väntar på dem. Bara gå på tufft och visa vem det är som bestämmer. Ni är mycket bättre än dem. Bra Hampus! Bra Gurra! Bra Gustav, bra hemjobb! Gå på grabbar! Liam, var är du någonstans? Ni är mycket tuffa, men ni måste visa det också. Ska vi lyfta laget killar? De är små och lätta och gillar bara att stå och passa. Ni är stora och tuffa, det är bara att gå på. Stora tuffa vikingar. Ja, spela så som ni ska göra i förra matchen. Det gäller det också, Andy. Man måste gå på bollen. Man kan inte titta på bredvid. Bättre går stenhårt Viggo. Han går och ångrar sig sen att man inte gick på. Vad gör du Theo? Kollar du på gräsmattan eller? Måste in i närkampen och hålla markering. Theo! Flytta fram lite! Vem går på boll? Ingen! Ni står still grabbar! Vem går på boll? Kom igen Emil! Bra Theo! Ta den Theo, var inte rädd! Två! Det är verkligen två helt olika spelstilar som möts. Yes. Ut på... Killar! Ni står still grabbar! Kom igen nu Gula! Vi måste ta våra markeringar!
Teo, flytta fram Teo! Stå på så! Bra boll! Hela vägen! Back. Vinden! De är ju ramlösa som käglor de här små. Inte bredvid! Och så hjälper vi till grabbar. Du står nu. Sidan måste vi vara på! Gå på Emil. Och så driver upp. Kom igen Theo, bara gå, bara gå. Oskar är med i mitten. Kom igen Emil, in med den. Möt Theo. Mia! Kom nu när vi har bollen! Tillbaka! Så ja! Nu bör vi spela boll. Nästa! Kom igen Hugo! Så här ni ska spela grabbar. Bra Oskar! Jättebra spelat Klagsam. Oskar! Kom igen Andy. Byt med Andy, byt med Hampus. Bra Hugo! Bra Andy. Försök och skjut. Ja! Bra Andy. Bra Andy. Bra byte. Byt med Andy! Kom ut på vänsterkanten! Härligt Andy! Hugo! Tufft Hampus! Fortsätt spela så grabbar. Kom här Hampus! Hampus, kom! Jag hjälper dig, kom här! Skynda dig! Kom igen Hampus! Kom igen Theo. Han vinner in, kliv fram! Bra Alex. Det är bra du håller. Bra Hampus, det är synd! En gång till! Kom igen Hampus. Kom igen Hampus. Det är din Hampus. På boll! Ja, det är lugnt. På boll! Bra! Hampus! Bra! Där ja! Jag kör Oskar. Kom igen Oskar. Hugo tight! Ligg på varsin gubbe grabbar. Inte tappa där! Ja, han var! Han var! Bra Theo, ligg på. Oskar, du måste jobba tillbaka här! Bra Andy! Bra Andy. Vi ska akta frukt. Då blir det som en fruktsallad. Det är fruktpuré till alla. Hugo! Där då. Upp på den! Kom igen Hampus. Släpp inte honom. Den tar du Alex. Bra! Akta rygg, akta rygg. Upp på den Alex! Kom igen nu, gå på grabbar. Visa vem som bestämmer. Bra Andy! Bra, det är din Oskar! Hej! Det är ju fasthållning. Oskar, kom här! Oskar! Släpp! Oskar! Oskar, lyssna när jag sa till dig. Kom här direkt istället. Du måste kunna andas lite också. Inte få igång bollen direkt. Bra Gurra. Nu får de spela igen. Kör vi stenhårt vi går upp.
Gå på! Sida Hugo, rätt sida om din spelare. Det är din Emil. Bra spelat! Bra Hugo! Ugo! Ja, upp på honom Hampus. Ända in! Kom igen! Det är din Alex! Bra Alex! Varsin gubbe grabbar! Varsin gubbe! Måste upp i ryggen killar. Akta Oskar. Den är ute. Gustavo. Hampus kom här. Tajt Hugo. Oscar. Upp i ryggen, upp i ryggen. Alex, kom här. Stenhårt Viggo. Bra Andy, du har den, du har den! Jag känner igen spanjorerna. Kom igen! Hej! Måste skrika lite fast vid svenskar. Det ska höras mer än spanjor. Hej! Härligt Gustav! Heja Sverige! Ta det lugnt nu killar. Måste andas lite också killar. Spring inte i onödan. Rulla bollen runt. Killar, nu när vi leder, försök att rulla bollen lite. Så att de blir trötta. 70. Nu är det de som behöver jaga killar. Bara håll gubbarna så har de ingen att passa. På! Bra Emil! Jag ser Flytta det fram laget! Flytta fram laget! Gurra är ju på hyfsat taggad. Enkelt! Enkelt! Bra Gurra! Bra! Jättebra Klagsam! Heja Sverige! Gurra vid läget, kom för bytet! Upp i rygg på dem! Härligt Liam. Det är din Theo. Akta rygg! Visa dig Liam! Akta rygg sen Liam. Det är bra Theo, kom igen. Bra spelat Klagsam, kom igen! Bra jobbat Gurra! Härligt Gustav. Hugo! Upp nu! Hugo! Skitbra spelat du. Svinbra. Bra. In med den nu då! Bra! Jättebra! Bra Emil! Snyggt! Bra spelat Hugo! Härligt. Bra jobbat. I närkanten, det är så vi måste spela. Nej, det kastar. Skitbra. Ja. Känns så bra. Hit med sjukvårdare. Bra löp! Är de från Madrid? Båda alla stämmer. Ja, de är från Madrid. El Diablos. Hugo, är de svårare än någon annan? Nej. Nej. Nej, bara kör. Bra hörna igen! Kom igen! Bra hörna igen! Bra spelat Klagsam! Jag vinner den. Nästa! Det är din Theo. Jobbar vi hem! Jobbar vi hem! Bra. Fan, de spelar bra. Bra Oskar! Bra kämpat! Tiden går. Halv minut kvar. Theo, kom på byte! 2:15. Kör hårt nu Alex. Bra jobbat Theo. 2:15. Jo, det är synd. Jobbar vi hem! Jobbar vi hem! Bra Liam! Hela vägen! Bra Viggo! Bra Viggo! Bra!
Oskar, rätt sida Oskar! Där måste den av anfallarna vara trycka på! Ja, Liam! Ut på kanten till Liam! Ja, visst. Det har blivit mycket bättre. Möter ni grabbar? Spelar bollen bra hela Jag får tiden. inte alla inte jaga den alltid. Ja, precis. Bra Viggo! Bra Gula! Champions League och så. Är det Barca eller? Real Madrid. Synd om jag åkte ut. Vi gillar oss jätteledsen över det. Kan jag också på dem. Nu får man heja på Barca istället ju. Eller? Bra Liam! Ingen av dem. Snyggt. Slå den igen! Det är tillbaka. Det var Juventus kvar i final. Jag funderar på vad jag hejar på. Jag hejar på Juventus. Enkel! Gurra! Och Hugma. Ta era positioner! Positioner, backarna, handfot! Kom ut hela vägen på kanten! De lär väl spela igen. Ja. Det är bra ju. Den är i mitten! Gonzalo. Si. Kom igen Hampus! Ner Hampus! Bra Alex! Nästa! Titta fram! Titta fram! Den kan du jobba på idag, Wille. Det var nytt. Kunde man köra med Nick på den nivån. Ja. Ja, du har. Ja, på den Hampe. Måste gå på bollen. Kom igen Hugo, rätt insättning Hans. och rätt intention. Vad är A? Mamma kan det. Bra Alex! Kan du ha hela allt? Bra Alex! Kom igen! Andas, andas! Ligger och fiskar där ute. Du är snabbare än honom. Är det B? Rätt sida, rätt sida! Rätt sida! Nu kommer regnet. Vad är det? G? Bra Alex! Vad äter jag? Bra! Malte? Miguel! Bra. Kör Hugo! Kom igen nu Gula! Kom igen! Vad är E? Killar, sakta! En slå man! Inga klackar och sånt, ta bort med bollen! Eller? Slå den. Se. Malte? Nästa! Bra Alex! Möt Alex! Glöm inte rensa skorna grabbar när ni pausar. Alex boll, det är Alex boll! Var på honom Hugo. Var rör dig Hugo. Bra. Var på den. Bra boll. Kör vidare då! Kom igen Emil! Bra Gud! Spring inte för fort! Plumps! Bra jobbat Theo. Vi går här mot mitten eftersom bollen är på denna kanten. Har ni tid och mig här? Kör dig Hugo! Nästa på! Emil! Ja, det är straff. Nästa! Nästa! Det är din Gurra! Det är din Theo! Lugn, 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 titta upp! Möt bollen! Upp på vinden. Upp på vinden. Bra. Emil, kom här! Gurra, gå upp i anfallet! Hör dig in i mitten. Skydda! Det är din Andy. Möt Andy. Bra! Det är synd, bra tänkt! Det är bra tänkt! Bra domaren. Släpp den! Tidigare! Passa tidigare grabbar. Ja då. Bra Liam! Bra jobbat! Då ser man bättre. Till och med jag.
Han ser över till andra planen. Boll! Jobbar vi hem! Bra Oskar! Bra! Enkla passningar killar! Vi kör enkla passningar! Kom igen Theo! Viggo, gå bak! Oskar, hela vägen! Oskar, hela vägen! Bra! Glöm inte backa grabbar! Oskar, du är fortfarande på fel sida av tröjan! Det är din spelare! Bra Viggo! Kom igen Liam! Kör! Hjälp Hugo! Nästa! Ut på kanten Hugo! In i mål! Bak till Gurra! Enkelt Liam! Enkelt! Är din... Liam! Byte här! Snabbt! Liam! Byte! Bra Viggo! Liam! Kom igen, gå på Viggo! In den Hugo! Glöm inte backarna grabbar! In igen, bra Hugo! Liam! Liam! Hörna! Kom igen Liam, kom här! Kom igen nu då! Kom igen Liam, kom igen! Fick vatten här, kom igen! Bra rensat Viggo! I läge, kom! Bra jobbat Viggo! Kom här Liam, kom! Bra jobbat Liam! Kom! Det är skitbra kämpat du. Skitbra. In med den då! In mot mål Oskar! Bra Hampus! Rensa dubbarna också Viggo. Andra sidan Hugo! Det är bra stressat grabbar. Håll gubbarna. Bra Hampus! Snyggt Hugo! Rätt sida! Snyggt lyft. Hela vägen Hampus och Hugo! Bra Hugo! Jättebra! In mot mål Gurra. Kom igen Andy! Bra Hampus. Bra boll. Akta rygg nu Oskar. In med den där ja! Helt rätt! Nej. Kom igen nu, koncentration Hugo! Så. Nästa gul. Kom igen, skjut Andy. Bra spelat Klagsam. Bra Hugo. Drick vatten, glöm inte att dricka. Snabbare Andy! Snabbare Andy! Bra Andy. Bra Kulan, det Ja, ser riktigt bra bra ut! Bra spel. jobbat! Ja. Det är 2-0 ja. De vågar fixa lite och spela. Bra! Möt! Bra Gurra! Bra skjutet! Ut! Andra sidan, andra sidan! Stanna här Emil. Det är din Gurra, det är din! Flytta över Hampus! Bra Oskar! Hela vägen hem! Det är din Alex! Bra! Oskar, kom här! Kom igen nu Viggo! Vänster mitten. Det är deras boll, det är deras boll. Upp nu i mitten Viggo!
Upp i mitten, Andy! Domaren! Det är väl nästan kanske straff igen, eller? Det gick också. Nej! Ja, du gjorde mål. Ta det lugnt, lugna ner spelet lite killar. Rör dig i alla fall så det inte stenar, Viggo. Ja. Hampus! Hampus och Gurra! Vänster. Du är jätteduktig. Nej, men hur? Försök dricka och gör något så du inte tänker på att det gör ont, Viggo. Kom igen, försök gå lite. Inte stå still bara. Kom igen nu! Vad sa du? Nej, det är för enkelt killar! Rätt sida Liam! Kom igen Oskar, det är din där, 14! Jobba! Backa Liam! Det är din Liam! Bra! Upp igen! Bra Liam! Bra! Bra Liam! Jättebra! Rätt sida killar, rätt sida! Upp i rygg måste man! Upp i ryggen! Du är skitduktig, Gurra. Du spelar ju Bra skitbra. Alex! Ja, du spelar riktigt jävla bra. Konstigt att det blev straff. Ja. Du är skitduktig på det. Ja. Gul boll! Gul! Det är det Emil! Stå inte still bara nu. Bra Oskar! Rör lite på benet så du får in blod i låret hela tiden. Bra! Vad de jagar! Det är bra! Rätt sida! Det är din Andy! Det är din Andy! Det är din Andy! Bra! Ni har den! Bra Alex! Formerar vi om! Börjar vi om där! Det är bra! Ni tröttar ut den, gubben. Ja. Ni Ni tröttar ut dem. Kolla upp Hugo! Där ja! Det är bra! Bra! Rätt sida! Kom igen Alex! Bara ligg på! Bra! Snacka. Prata med varandra så ni hittar Bra varandra. Emil, bra! Bra Alex! Bra läst! Lugn! Titta upp! Måste släppa det tidigare, annars är det bra. Kom igen! Känns det? Ja. Ingen Hugo! Försöker komma in. Ja, men det kommer att gå över om en stund. Jag har inte ont i vägen. Nej. Skitbra spelat igen. Ni är riktigt fighter på kanterna. 3-0 mot Spanien. Bra Oskar! Jättebra Oskar! Mycket bra Gula! Det ser jättebra ut! Målområdet! Det är din Hampus! Lugn! Bra Alex!